Vi kör igång där. Wow, vi är live. Ja, ah, hej. Hej publiken. Mitt namn är Mattias Bjärnman, jag kallas Mob för det är mycket kortare. Och jag sitter här tillsammans med... Katarina Stensson. Kallas Katarina. Ja, jag kallar henne Katarina Stensson. Men vi är tillbaks i Stockholm, i vår vanliga grotta. Vår utflykt till Malmö där vi sände förra veckan fungerade jättebra, men nu är vi på hemmaplan, eller ditt hemmaplan. Mitt hemmaplan, och du är här nu lite sådär på helgerna och då och då. Precis, nästan hela tiden känns det som. Men det är kul att vara tillbaks, det är kul om ni också är tillbaks. Det får vi se efteråt, för jag ser inte riktigt här hur många tittar vi har. Men förhoppningsvis så är ni alla tillbaks och följer med spänning även detta avsnitt av Pirat TV. Mm. Förra veckan hade vi besök av Julia Reda. Definitivt. Det var ett superintressant samtal och jag rekommenderar er som inte såg det då att kolla in det nu i efterhand på Twitch eller YouTube där det finns sparat. Precis. Tyvärr så kunde inte jag ha någon födelsedagsfest även den här veckan, så vi har inga gäster alls. Ingen som ville komma nu till någon fest. Men har ni idéer på gäster för framtiden så... Har vi till oss så ser vi om vi kan få in dem i programmet om de passar. Vill ni vara gäst själv? Vill du vara gäst? Ja, det kanske du får om du ber riktigt snällt. Mm. Om du har ett bra förslag på vad du skulle vilja prata om. Precis. Som kan vara intressant för våra tittare. För att det här med att bara sitta och prata nonsens, det är vår grej. Och så gästerna ska bidra med någonting. Ja, men precis. Och framförallt om gäster bidrar så kan vi prata mindre själva. Mm. Men, vad ska vi prata om idag? För den här gången är det du som lagt upp hela... Körlistan, så jag, du hade en fil på din dator. Ja, jag tänker sig. Ibland så hinner man faktiskt skriva några ord på ett dokument. Nej, men jag tänkte bara att vi brukar börja med ett litet nyhetssvep. Eller vi har inte så starka rutiner än, men mer än en gång har vi börjat med ett litet nyhetssvep. Det är definitivt en tradition. Ja. Så jag tänkte vi kanske ska börja lite också koppla till förra veckan. För då hade vi ju besök via Skype i programmet av finska Piratpartiet. Saga Nyrén. Saga Nyrén, precis. Finska riksdagsvalet är imorgon, den 14. Vilket då är ganska snart. Ja, så det är slutspurt och Finska Piratpartiet är i ett samarbete med tre andra partier. Där de som koalition har ganska stor chans att ta en plats. Och sen så blir det den helt enkelt det... Den kandidat som har fått flest personröster som får den platsen. Precis. Och det är troligtvis antingen Piratpartisten eller en av de andra partiernas toppkandidat som är Feministerna. Mm. Och som bägge de sitter i kommunfullmäktige. Och vill ni veta mer om hur hela det här valsamarbetet går till så då får man kolla på vårt förra avsnitt. Precis. Vi förklarade allt, eller Saga förklarade allting och så nickade vi och hummade vi. Ja. Så det finns. Ja. Vänta lite. Se nästa, eller vad sa du? Vänta lite. Alltså, jag insåg att vi har en ny funktion. För att vi har ju nya funktioner hela tiden. Och utvecklar programmet. Och vi har en helt ny fräsig funktion. Så vi behöver gå tillbaka till början och så intressera oss. Så om jag börjar. Hej. Okay. Mitt namn är Mattias Bjärnman. Jag kallas Mab för det är mycket kortare. Och jag är här tillsammans med... Katarina Stensson. Kallas Katarina Stensson. Om man vill ha den långa versionen. Och... Om allting funkat nu så ska vi titta där. Titta, wow. Där är våra namn och våra Twitter-nick. Ja. Så att hela den här grejen blir liksom ett sätt för oss att ragga Twitter-följare. Ja, eller? Fantastiskt. Jag ser fram emot det. Jag ligger någonstans där på 800-någonting. Jag tänker att jag måste komma upp i 1000 inom en vecka eller två. Det vore kul. Du kan köpa följare. Alltså, jag är ju inte så mycket för... Jag tycker inte det är så ärligt... Sen så har jag inte alla pengar att köpa följare, tyvärr. Man vill ju inte bara ha följare för att ha ett högt nummer. Man vill ju också ha följare för retweets och kommentarer och diskussioner. Exakt. Och det får man inte jättemycket med köpta följare har hört. Precis, man vill ha följare som också är intresserade av samma frågor som man själv är. Så att man kan få intressanta diskussioner. Mm-hmm. Mm. Och vad mer ska vi diskutera i nyhetssvepet om vi går tillbaka? Nu är vi klar med vår nya introduktion. Mm-hmm. Vi har ännu mer så här, internationella Piratpartiet-nyheter. Ja, vad har vi då? Jo, du sa till mig igår att Piratpartiet på Island i senaste opinionsundersökningen har nått 15%. Och de är nu andra största parti ja. På Island. Ja. Jo,
Nu blev det jättespännande rundgång när jag satte igång min dator. Ja. Vänta lite, jag vet varför det här är. Jag spelar upp mig själv. Där, så. Härligt. Ja, men jag satt och tittade på oss på Facebook för att se hur det gick för oss. Och det kan man inte ska göra. Inte med ljud i alla fall. Inte med ljud. Vi går tillbaka bort från den livesändningen. Mm. Så, i alla fall. Ja, och om man då får den här bort med kakan. Jag vet inte om man får den här större, men där är den i alla fall. Mm. Last tips. Precis. Vi kan ju göra så. Mycket större. Och om ni nu lutar mycket nära skärmen medan jag scrollar så kan ni läsa hela alltet. Det här är alltså Islandsbloggen. För den som likt mig gillar att följa de isländska piraterna så är Islandsbloggen den bästa källan. De har alla mätningar på Island. De har mer om isländsk politik. Så jag får alltså inget betalt för att säga det här. Men Islandsbloggen, bästa källan till isländska nyheter om man inte läser isländska. Den kameran är... Den kommer inte lite här. Islandsbloggen, bästa källan till isländska nyheter, om man inte läser isländska. Och de skriver ju inte bara om Piratpartiet. Nej. Det är bara en blogg på svenska. Precis. Om isländsk politik och isländska nyheter. Men eftersom Piratpartiet är ganska stora så dyker de upp lite då. Mm. Så. Vad roligt. Har du så här, några så här news om vad är det som gör att det går så bra för dem? Just nu. Det har gått bra för dem tidigare också. Ja, jag tänkte ju... De har ju gått upp i de mätningarna och sådär genom åren. Men jag tror frågan är Smára McCarthy som är en av de isländska parlamentarikerna som jag är god vän med. Och jag frågade, varför är ni näst störst igen? Och hans svar som jag tänkte läsa upp på engelska är: aside from being awesome, mostly as having a broad liberal platform based in information politics and having done a fairly good job of explaining what we are about, I think. Så, jag tolkar det som att... Tror att förutom att bara vara simply amazing, så har de även lyckats göra sig förstådda. Ja. Bred politik, men baserat på informations... Precis. Vad säger man? Informations... En informationspolitisk analys. En informationspolitisk analys. Skulle jag säga. Ja. Ja, så det är förklaringen. Ja. Sen bör man säga att de har liksom hela tiden legat mellan näst störst och tredje störst och så här rört sig. Så att det är alltså inte en gigantisk, de har gått upp med 1,5% sen senaste mätningen. Och sen så har då Socialdemokraterna gått ner med 1,5 ungefär, så har de passerat varandra. Ja. Men de hade, vad hade de i valet var 9%. Ja, så att de har ju sen valet gått upp ganska stadigt. Mm. Och det kan jag väl förklara som att de har alltså en vänster, höger och ett mittenpartikoalition. Mm. Som styr. Men Piratpartiet är inte med. Inte med där. Nej. Så att oppositionen är då liberal, höger, socialdemokrati och Piraterna är väl de tre större oppositionspartierna. Mm. Så har de alltså den självständighetspartiet som är konservativ höger och sen så vänstergröna på andra sidan. Och det är de två största partierna. Och för att de då skulle få en stabil regering så gick de ihop och bildade regering med Framstegspartiet som är motsvarande för Svenska Centerpartiet fast lite mer som då var när de var mer bönder. Ja. Det är det vi har. Yeah. Så där är de. Det har ju varit lite instabilt fram och tillbaka på Island. Alltså de har haft problem, de hade ju omval och sådär, för de har haft problem att få upp koalitioner som funkar. Det handlar inte så mycket om hur många partier man har i regeringen, det handlar om hur bra de samarbetar med varandra. Ja. Och sen hur många skandaler man har. Och där har Island lyckats ha ett par. Gott om skandaler. Ja. Men ska vi gå vidare? Tjeckien. Tjeckien blev Piratpartiet i senaste opinionsundersökningen största parti. Mm-hmm. Superspännande. 21%. 21% om man räknat bort dem som sagt att de inte ska rösta alls. Vilket var en hyfsat stor grupp. Och då börjar man att tänka att i EU-valet i Tjeckien så har de haft en valdeltagande på mellan 20-30% tror jag. Så att de, man får ta hänsyn till att många inte kommer att rösta. Men om man räknade bort dem som sagt att de inte skulle göra det så var det typ 21% kvar på Piraterna sen. Mm. Och de var alltså större än regeringspartiet. Och vad innebär det? Hur många platser har Tjeckien? Så mycket... De har, jag vill säga 21 som oss, men de kan ha 23, men någonstans där omkring. Ganska likt Sverige. Precis. Mm. Så jag gjorde en snabb räkning på det. Och med 21% så får de 5 mandat om de har otur och 6 mandat om de har tur. Beroende på exakt hur många procent alla andra får. För att det beror på liksom
avrundningar hit och dit. Så wow. fem eller sex mandat. Så fem eller sex pirater i EU bara från Tjeckien. Jajamän. Är sannolikt. Precis. Alltså att vi får. Och det blir spännande, för jag har bara träffat nummer 1-5. Så jag vet inte ens namnet på nummer 6. Men det får jag ta reda på nu. Men de här nummer 1-5 då? Har du några så här reflektioner? Vem är deras toppnamn? Toppnamnet är Marcel Colaya. Och han träffade jag första gången när jag jobbat Amelia, som vi var här för 2 avsnitt sedan. För att han var i ganska mycket kontakt med henne då. Så jag tror att han var vice partiledare på den tiden. Och sen så var han deras toppkandidat i valet för 5 år sedan. Och sen efter det så tog han en paus från aktiviteten i partiet, för att han hade varit väldigt aktiv under ett par år. Mm. Så jag var lite förvånad att säga att han gjorde en comeback nu i den här valrörelsen. Men han har ju varit med sedan grunden och så här, veteran i partiet. Väldigt fokus på de digitala frågorna, vilket ju inte så konstigt i ett bra parti. Ja, han är god förhoppning om. Mm. Men Piratpartiet i Tjeckien har ju lite bredare... De har ju breddat sin politik en del. Vi har ju ett gemensamt program nu med andra piratpartier i Europa till Europaparlamentsvalet. Och det är väl tjeckerna som har tagit fram stora delar av det. Ja, alltså vi tog fram det i ett gäng arbetsgrupper. Mm. Men det krockade ju med vår valrörelse i höstas. Så att Svenska Piratpartiet var ganska inaktiva i dem. Mm. Men både tjeckiska och tyska och franska pirater har på vad jag sett varit inblandade i dem. Mm. Men det är klart, tjeckerna har ett... När man väl blir invald och hamnar i alla utskott i en parlament, så behöver man mycket snabbt se till att man har någon typ av svar även i de frågorna som man kanske inte grundar partiet kring. Ja. Så det har vi sett både när tyska piraterna kom in i delstatsparlament där och när isländska piraterna kom in i parlamentet där, och då tjeckiska piraterna och även Luxemburg har liksom alla efter att de fått inflytande breddat sig. Mm. Och med det sagt så ser det ut som att vi har en spökröstfråga. Mm. Finns det någon möjlighet att vi får se en piratgrupp framöver i EU med så många parlamentariker? Om vi får se en piratgrupp? Ja, men inte efter det här valet. Mm. Hur stora är grupperna generellt sett i Europaparlamentet? De minsta grupperna jag har sett har väl varit typ 35. Men den formella gränsen är 25, om jag minns rätt. Och det måste vara från 8 länder. Mm. Om jag kommer ihåg regelverket rätt, så efter Brexit så skulle det bara krävas 7 länder. För det krävs mer än en fjärdedel. Men jag är inte helt säker på 7 eller 8 länder som man måste ha ledamöter från. Och där är vi inte ännu. Nej. Däremot, det vi hoppas på i förhandlingarna är ju att kunna lägga till pirat till namnet på en annan grupp. Och det här är inte bestämt, om vi skulle sitta kvar i gröna gruppen där vi sitter nu, så skulle vi kunna döpa om den till Greens EFA Pirates, för nu heter den Greens/EFA. Vad står EFA för? European Free Alliance, regionala självständighetspartier som är progressiva. Det är ett annat europeiskt parti av små partier i Skottland. Där är de ganska stora såklart. Skottland, Wales, massa olika spanska regionala partier och en del franska regionala partier. Och de har alltid några parlamentariker någonstans ifrån. Men framförallt så har de på den europeiska nivån en massa delstatsparlamentariker och liknande i sina respektive regioner. Så att de är ett ganska starkt europeiskt parti, men de har en väldigt svag närvaro i Europaparlamentet. Just nu så är de 7 stycken. Mm. Och jag tror att de har varit nere på typ 5-6. Så kommer vi upp i det och har mer än ett land, så har vi väl ett gott skäl att trycka in pirat i gruppnamnet. Ja, så en semi-piratgrupp. Precis. Mm. Spännande. Mm. Ja, sista punkten jag har i mitt nyhetsvep, det är häromdagen så blev ju Julian Assange häktad i London. Ja. Jag har försökt hitta någon... Det finns ju en massa snygga videos på när han släpas ut. Men allihopa de jag såg... Vi kan testa den här. Nu ska vi se, det här är säkerligen fel fönster. Vi stänger den här och så flyttar vi över det hit. Så nu kommer det säkerligen ha en massa rapportprat från nyhetskanalen som jag har stulit den från. Jag väntar bara på att reklam... Oh, nu kan jag hoppa över annonsen. Så, ska vi se. Så vi inte behöver se allt meningslöst prat, utan här. Är den här kastad? Jajamän. Om vi gör så.
Där kom den. Så gör vi så. Och så kanske jag till och med kan göra så. Och... det vill jag höra den. Ja, så. Så det är vad de säger om det hela. I alla fall, det här är alltså Julian Assange som släppas ut från Ecuadors ambassad. Kablades ut på alla tv-kanaler. Medier. Ja, precis överallt. Och det är ju stort. Men det är inte så konstigt. Ecuador fick precis biståndspengar någonstans ifrån. Och Wikileaks har kritiserats, eller anklagats för att ha hackat Ecuadors president. Hmm. Det visste inte jag. Jag vet inte om de har gjort det, men de har anklagats för det. Mm. Och det var det finns en svensk aktivist i Wikileaks som arresterades i Ecuador för hacking typ dagen efter det här. Så att, det är alldeles uppenbart att det var koordinerat. För det som hände var ju att ambassaden bestämde sig för att han inte längre skulle ha politisk asyl. Mm. Och så sa de, ja, nu kan ni komma in och hämta honom. Och så gjorde det brittisk polis det. Ja. De har ju velat ha honom ett tag. Ja, jag för mig det var så... eller, var det inte så att han bröt mot borgen reglerna när han sökte asyl då på Ecuadors ambassad? Så han åtalas nu för brott mot borgensreglerna i Storbritannien. Precis. Det finns ju två saker här som är relevanta att hålla koll på. Det ena är varför... wow, nu är det två av mig där på skärmen. Det ena är ju varför britterna plockade in honom från första början. Och det är ju, eller jagade efter honom. Och det är för att han bröt mot borgensreglerna efter att han fått en europeisk arresteringsorder utlyst av Sverige. För helt andra grejer. Mm. Så att då... flydde han när han var under borgen och sökte asyl på Ecuador samma sak. Och att smita från borgen är ju ett brott i de flesta länder. I Sverige har vi väl inte ens borgensystemet överhuvudtaget, utan här sitter man ju häktad tills man ställs in på rätta eller att man släpps fri fot däremellan. Men hela borgensystemet finns inte. Nej. Så att man sitter häktad tills man inte behöver sitta häktad längre på grund av utredningen, och då så släpps man på fri fot fram tills att man kallas till förhandlingar. Mm. Medan i England så finns det borgensystemet där man kan betala för att få vara på fri fot. Och det var någon som gjorde åt honom, och sen så smet han, så de pengarna försvann. Ja, så han har suttit i 7 år nu på ambassaden där, instängd. Om man ser bilden så ser man att det har ju slitit ganska hårt på honom. Mm. Det finns en... Han såg ganska still ut när han var 7 år yngre. Mindre skägg. Mindre skägg, mer välvårdad. Men, ska vi... Nej, men den andra biten där är ju att USA nu har begärt honom utlämnad. Ja. Och där, det är ju det, så här, det är klart att han ska stå till svars för att han smitt från borgen. Men det USA begär honom utlämnad för är ju då någon form av dataintrång. Men i grund och botten så handlar det ju om det journalistiska arbetet som Wikileaks gjorde. Ja. Alltså de vill ju sätta dit honom för att han hjälpte Chelsea Manning med att få ut information som de sen kunde lägga upp på Wikileaks om USAs krigsbrott. Och det materialet har ju sen kablats ut av tidningsbolag och mediebolag över hela världen. Mm. Och USA har ju varit rätt bittra sedan dess. Ja. Det. Men samtidigt under Obama så blev väl Chelsea Manning benådad. Precis. För att just av den här anledningen att det här det står under liksom pressfrihets... aspekten. Men sen så när Trump kom till makten så blev han, tog de tillbaka det eller han blev fängslad igen? Chelsea Manning har plockats in för trots mot regler om att man måste vittna, man blir kallad till vittne. Så han blir kallad som vittne, förmodligen då i Assange-fallet, men då har man inte fått reda på vad han skulle vittna om. Men hon vägrade inställa sig för att vittna och då blev hon slängd i fängelse tills vidare. Och jag vet inte, ska väl hamna inför rätta för det vid någon tillfälle. Jag vet inte exakt vad som händer när man om någon form av domstolstrots när man vägrar vittna. Men det var ju så de plockade Chelsea Manning. Mm. Och sen får vi se om hur det blir med något vittnesmål. Och nu så har de då begärt ut Assange. Och det kommer ju Storbritannien få ta ställning till. Ja. Och jag tror att alla vi som förespråkar ett fritt öppet samhälle där media kan granska makten är ganska överens om att han inte bör lämnas ut till USA.
Det finns massor med ledare som är inne på det spåret nu. Personligen så tycker jag att det är sånt kräker på personliga skäl. Men det får man vara. Mm. Och om man smiter från borgen så ska man ju dömas för det. Men man ska inte lämnas ut för att man har, som Wikileaks gjort då, avslöjat krigsbrott i ett land. Så. Nej. Men det intressanta där är att Trump var väldigt förtjust i Wikileaks under kampanjen. Ja. Eftersom de läckte massa information om Hillary Clinton. Så att det finns massa klipp där Trump hyllar Wikileaks tidigare. Men sen när han väl blir president, då vill han ju täppa till läckor som han varit väldigt orolig för. Mm. Så då hamnade Wikileaks i kylan igen. Men vi kommer att få följa hur det går. Det kommer inte avgöras före nästa lördag. Så vi kan få en uppdatering om en vecka. Mm. Ja. Yes. Hade du din lista? Eller, ja. Är vi klara med din lista? Vi är klara med nyhetssvepet i min lista. Vi är klara med nyhetssvepet. Ja, om inte någon av er som tittar har någon annan sak som har hänt som ni vill att vi kommenterar. Jag såg att vi har fått en kommentar på YouTube. Nu kanske jag var ett tag sedan, jag vet inte när i samtalet det var. Men det står, vad kan en röst på er göra för skillnad i EU-valet? Ska vi ta den innan vi går in på nästa punkt i programmet? Skamlös självpromovering. Ja. Ja, det kan vi göra. Ja, men det var ju en fråga från Lissi. Precis. Vi måste ju svara på frågorna från våra tittare. Från Thomas Björkholm. Mm. Tack, Thomas. Vill du ta den? Ja, alltså jag skulle vilja ta den här upphovsrättsreformen som ett typiskt exempel. Nu har vi sett nu i senaste veckan att svenska politiker från alla möjliga partier har engagerat sig i sista minuten. De har röstat rätt i parlamentet, de flesta, och så vidare. Men ingen av de här har ju faktiskt jobbat särskilt länge med den här frågan. Det är inte helt sant. Nej. Men för din poängs skull... De så flesta. Precis. Alltså, Fredrik Federley har jobbat med den i ett av sina utskott med en åsikt där. Och Max Andersson har jobbat lite med det i det rättsliga utskottet som har varit huvudutskottet. Så de två har engagerat sig i frågan längre än den senaste veckan. Ja. Eller den senaste månaden. Men ingen av dem har ju jobbat enbart med de frågorna. De har ju den frågan, men de har varit det här parallellt med massa annat. Mm. Men överlag, ja, de flesta svenska parlamentariker har inte lagt så mycket vikt vid den här frågan. Nej, så det som man kan vara säker på om man röstar på Piratpartiet är att de här digitala frågorna och frågorna kring ett öppet internet, frågorna kring transparens, frågorna kring yttrandefrihet kommer vi lägga fokus på. Och inte särskilt mycket tid på annat. Nej. För det är ju det viktiga. I parlamentet, spretar du ut det för mycket så får du inget gjort någonstans. Vi kommer att fokusera på det vi upplever är viktigt. Och tycker ni också att det är viktigt och vill att ha en parlamentariker som jobbar med de frågorna, inte bara trycker på knappar, utan aktivt deltar i lagstiftningsarbetet med att skriva ändringsyrkanden, att aktivt bjuder in experter för att hålla seminarier och liknande kring detaljer för att försöka förbättra och påverka kollegorna, då är vi rätt personer för det. Ja, och det är ju flera frågor som kommer upp nu i mandatperioden den kommande mandatperioden. Även om upphovsrättsfrågan eventuellt avslutas nu så kommer det ju många fler. En sak är den här terroristlagstiftningen som är på G. Du också pratade om e-handelsdirektivet. Precis. Som det är flera som vill öppna upp för att ge ett ökat ansvar på internetleverantörer och webbutiker och liknande. Och det riskerar då, vad heter det? Budbärarimmuniteten. Ja. Jag riskerar hotas där. Jag tror att vi kan ta något framtida avsnitt och bara gotta ner oss i detaljerna på de lagförslagen. Mm. Tror jag. Det kan nog vara värt. Se om vi kan plocka in några intressanta gäster kring dem också. För att det är frågor som är värda att diskutera. Så kolla på oss nästa och så vidare. Så får ni mer detaljer kring dem. Ja. Men det är inte så att den digitala frågan tar slut med upphovsrättsdirektivet. Det är bara en av det kommer ju bara bli fler och fler. Definitivt. Det kommer inte bli färre. Jag hoppas det var ett svar ja. På frågan.
Förresten, i nyhetssvepet, vi pratade inte så mycket om upphovsrättsreformen. Nej, vi har inte ens nämnt den. Det lär vi ju göra. Jag missade det. Så här det var för självklart. Det är en upphovsrättsreform på gång i EU. Har du missat det så är det dags att upptäcka det nu. Copyright in the Digital Single Market Directive. Ja. Och där är de senaste vändningarna. Vi var ju ganska nedstämda efter att parlamentet röstade för den dåliga kompromiss man arbetat för med rådet. Och nu så ska rådet då klubba på måndag. Där. Och då bör man veta att det här klubbas normalt som en A-punkt, det vill säga utan diskussion i ett enda svep med massa andra beslut. Om det inte finns tillräckligt många länder som säger nej och begär att det ska antingen då sägas nej nu eller att man bara flyttar det till en diskussion senare. Det är de princip två alternativen. Mm. Och där verkar det som att det rör på sig. Det var fanns ett fem länder som var emot tidigare. Och så har ju i Sverige på grund av den politiska uppmärksamheten så har ju alla partier utom Socialdemokraterna, inklusive Miljöpartiet som sitter i regeringen, gått ut och sagt åt regeringen att ändra sig. Mm. För de har ju tidigare sagt ja på ambassadsnivån, alltså Coreper-level. Coreper-nivå. Vad sa du? Coreper. Coreper är alltså den nivån i rådet där ambassadörerna eller viceambassadörerna träffas och godkänner saker. Mm-hmm. Det är den högsta nivån under ministrarna. Det är en sorts övre tjänstemannanivå. Precis. Mm. Så där har ju den här dealen med parlamentet godkänts. Men så måste den ju formellt klubbas. Mm. Och det är också Coreper-nivån som bestämmer att det här är en A-punkt som inte behöver diskuteras. Mm. Och sen måste då länderna aktivt flytta bort det från en A-punkt för att det ska diskuteras. Och vad krävs för att den ska flyttas över från var en A-punkt till att diskuteras? Det är intressant. Det har jag inte lyckats ta reda på. Huh. Jag vet vad som krävs för att den inte ska kunna beslutas om. Uh-huh. Och då flyttas den ju förmodligen till en diskussion. Men jag vet inte om man kan flytta den även på annat sätt. Okej, okay, men hur det andra du sa? Ja, om man ska stoppa det från att bli ett beslut, uh-huh. Då kan man räkna baklänges. För att ministerrådet ska besluta någonting så krävs kvalificerad majoritet. Och det är 16 medlemsländer som tillsammans representerar minst 65% av Europas befolkning. Mm. Och 16, jag läste någonstans att det var ungefär 55%. Så det är 55% av länderna, men 65% av befolkningen. Precis. Och det är då den här kvalificerade majoriteten. Mm. Och vi är ju inte i närheten av antalet länder. Och det betyder att det rimligaste sättet att stoppa det här är ju då att man får länder motsvarande mer än 35%. Mm. Att säga nej. Och de behöver inte säga nej, det räcker med att de säger avstår. För att det krävs ju då 65% som är för. Mm, okej. Okay. Så att... Men vad blir skillnaden i beslutet om de skulle rösta nej och om de avstår? Ingen. Om en majoritet röstar nej så säger de ju nej till beslutet helt och hållet. Och då är det liksom klart. Okay. Mm. Men om de inte får en majoritet för något på grund av att tillräckligt många avstår... Eller för att de är 50-50 och de har inte uppnått den här kvalificerade majoriteten. Nej. Då får de diskutera igen senare. Okej. Så då är det ingen skillnad mot om de har, då är det ingen skillnad om de säger nej eller om de har. Precis. Avstår. Det är bara om man vill lyckas få dem att rösta nej rakt av som man behöver. Och då behöver vi ju då vad det blir, 65% som röstar nej. Ja. Så att det kommer inte nå. Men med avstår så kan vi alltså få dem att inte lyckas ta beslut. Mm. Och då kommer det lyftas till diskussion igen och då kan ju alla vi ge oss in i debatten igen och påverka. Mm. Då får vi kämpa vidare. Ja, och det är det vi hoppas på. Ja, och jag har ju dessutom läst på. För jag har tidigare sagt att parlamentet kan inte göra någonting nu när vi klubbat vår första läsning. Men jag blev uppmärksammad på av vår tidigare Europaparlamentariker Christian Engström att parlamentet efter ett val kan faktiskt öppna upp gamla beslut även när man redan klubbat dem. Jaha. Tyvärr så har parlamentet sen Christian satt i parlamentet gjort det här svårare. Så det som krävs är alltså att det ansvariga utskottet, i det här fallet juridiskt eller rättsliga utskottet, bestämmer sig för att de anser att det behövs öppnas upp. Mm. Därefter så måste Council of Presidents, som är gruppledarna från... Från de politiska grupperna. De politiska grupperna. Mm. De måste godkänna att det öppnas upp. Alla. Alltså där är det en majoritet. Majoritet. Mm. Därefter så lyfter man det till plenum och om då majoriteten i plenum vill att det ska öppnas upp så öppnas det upp. Ha. Så det är tre krav. Och hur var det tidigare då? Tidigare så kunde
en grupp parlamentariker, tror jag det var, av minst 40, eller vad, det finns liksom en regel för det, begära, och sen så skulle Council of Presidents godkänna, och sen så skulle plenum rösta. Okay. Så att det man lade till är att det ansvariga utskottet, att det måste beredas där först. Mm. Och i just det här fallet så är det ju då knepigt, för att jury är ett utskott som inte riktigt är på vår sida i upphovsrättsfrågan. Men skulle det kunna vara det efter valet? När vi det skulle kunna vara det efter valet. Med rätt parlamentariker, om rådet inte beslutat i frågan, så kan alltså rätt parlamentariker eller rättsliga utskottet tvinga fram att öppnas. Eller försöka tvinga parlamentet att öppna upp det igen. Hur långt i efterhand går det att göra? Tills rådet har klubbat. Okej, så vi måste fördröja rådets klubbande och... Eller så här, om rådet klubbar sin första läsning och den är samma som vår, så kan vi inte öppna upp parlamentets första läsning. Men om rådet klubbar en första läsning som ser annorlunda ut än parlamentet, då går ju ändå parlamentet i andra läsning. Mm. Och då behövs det inte att man försöker öppna upp första läsningspositionen, för då kan man ju ändå ändra på nytt. Mm. Så det här är ju bara i de fall där parlamentet har tagit en ståndpunkt och rådet inte lyckas ta en ståndpunkt. Då kan vi öppna upp vår första läsning igen. Men utskotten bildas ju inte direkt, utan så att det här kommer alltså vara tidigast i september som man skulle kunna göra det här förmodligen. Så att då får vi hoppas att vi lyckas ha att rådet lyckas blockera sig själva fram till dess. Ja. Och var ligger hoppet? Vi har läst, som sagt, Sverige är EU, vad heter de? EU-rådet, EU-nämnden. EU-nämnden i riksdagen har nu majoritet använt sin parlamentariska möjlighet att gå emot regeringen och tvinga regeringen att rösta nej. Mm. Jag läste också att Estland har svängt. Jag är ganska säker på. Är det några mer som är på G? Alltså, vi har ju de fem gamla länderna som var emot, som jag inte kommer ihåg. Polen, Finland, Island, Italien, Nederländerna och någon till. Som någon tog på mig. Så att de är ju kvar. Alltså, det som behövs är ju i grund och botten Tyskland. Då når vi upp till våra 35% utan problem. Mm. Men låt oss hänga kvar vid i Sverige, för att jag vill ju se om vi kan få fram den. Där är Morgan Johansson. Han är besviken. Det här är som han sa, ministern. Han har gått ut och sagt att han är besviken över att alla andra partier, för det är verkligen alla andra partier i riksdagen, inklusive Miljöpartiet som de sitter i regering med, röstade ner regeringen, vilket i det här fallet då är Socialdemokraterna, i EU-nämnden. Och han hävdar att alla de andra partierna då går nätjättarnas ärenden. Så att den här mytbilden om att allt motstånd är nätjättarna som upphovsrättsindustrin spridit. Den har han svalt. Den har han svalt med hull och hår. Och där är det ju ganska roligt, ska vi se om jag kan hitta det här. För att de som då bland annat går nätjättarnas ärenden är ju Socialdemokraterna för ett halvår sedan. När de sa att det var problematiskt med 11-13. Ja. Socialdemokraterna gick ju ut och sa i omröstningen i höstas att... Nu pratar vi alltså om de EU-parlamentarikerna. Precis. De socialdemokratiska EU-parlamentarikerna. Mm. Ja, men de gick ut i partiets namn. Så under liksom så här, Socialdemokraterna i EU. Mm. Så inte enskilda ledamöter, utan som grupp så sa de att det var problem med 11-13. Men sen röstade de ju ja till att bruka det trilogen i alla fall, men de får rättfärdiga varför de röstade emot de artiklarna i september förra året. Så i september förra året hade de socialdemokratiska Europaparlamentarikerna en åsikt som Morgan Johansson nu säger bara de som är köpta av nätjättarna har. Mm. Så det betyder att de var köpta, men sen slutade de få pengar från nätjättarna och då gick de över till att krama upphovsrättsindustrin igen. Om det inte bara är så att det faktiskt finns problem med artikel 11 och 13 som till och med socialdemokrater kan uppleva. Kan se. Mm. Så, och att de sen har känt lite press från Morgan Johansson med kompisar. Ja, och ska vi se om jag hittar den. För att jag bad... Jag bad lite partikamrater ta fram en lista på
Vilka artiklar? För jag har ju sagt tidigare att det varit ett ganska mycket tryck från upphovsrättsindustrin. Vi har en fråga, men när du letar ska vi ta frågan. Okej, okay, annars har jag hittat. Vad ska man göra för att påverka Tysklands ministerråd / justitieminister inför tisdag? Hon finns på Twitter. Twittra till henne. Mm. Eller skicka, eller försök ringa, skicka mail. Men hon finns på Twitter. Vad heter hon nu igen? Nu kommer jag inte ihåg namnet. Bob Barley har jag för mig någonstans. Vi jagar rätt namnet. Så att det dyker upp. Senare. Man kan ju också bara tyska, vad heter de? Tyska socialdemokraterna, SPD, kan man ju ta och pinga direkt också. Jag kommer inte heller ihåg vad hon hette. Jo, hon heter Katarina. Mm-hmm. Katarina Barley heter hon. Katarina Barley. Jag kan slänga in den i Twitch-kanalen. Ja. Perfekt. Det är ju hur bra som helst. Det här med Twitch-kanalen som vi hoppas alla som tittar hittar till. Ja. Sitter ni och tittar på oss på YouTube eller Facebook så är det givetvis bra. Men vill ni snabbast få svar på eventuella frågor så häng i Twitch-kanalen. Det är där vi så att säga fokuserar vår bevakning efter frågor och liknande. Mm. Och jag har ju lyckats med mitt under tiden. Så det här, nu ska vi se, får vi fram den här på något sätt? Tjoff, tjoff. Om jag gör så hörs jag inte, så det kan vi inte göra. Det här är alltså de debattartiklar som representanter för upphovsrättsindustrin, olika insamlingssällskap, intressegrupper och så vidare, samt lite ledarartiklar och liknande från tidningar som ju gynnas av artikel 11, har skrivit ihop. Som vi lyckades hitta på 2 dagars letande. Så det här är förmodligen inte allt. Men det här är en liten kort sammanställning. Man kan säga att BUS, bildupphovsrätt, har varit väldigt aktiva. Busigt. Och alla de här organisationerna är ganska tajta med socialdemokratin. Så om ni undrar varför svensk socialdemokrati plötsligt ändrade sig, så ja, här har ni skälet. Mycket och envis lobbying från upphovsrättsindustrin i Sverige. Mm, det är det. Och Morgan Johansson lyssnar. Lyssnar väldigt bra på den industrin. Mm. Jag lyssnar inte lika bra på de som har valt honom. Nej. Jag hoppas väl att lite god press som de får för att de gynnar tidningsförlagen ska väga upp eventuella missnöjda medborgare. Mm. Ja, en sak som jag tycker är intressant är att Svenska Journalistförbundet fanns med på någon av artiklarna där och har lobbat för upphovsrättsdirektivet nu. Men de har också i tidigare, alltså de har svängt lite fram och tillbaka. Eller det är väl i princip Europeiska och Internationella Journalistförbundet som har svängt lite fram och tillbaka. Och de har bara följt. Ja, precis. Alltså, Europeiska har varit mestadels för, Internationella har varit emot. Men även Europeiska hade ju synpunkter och var kritiska till delar fram tills att de insåg att de förmodligen skulle försvinna. Och så, de är ju intresserade av paketet, så att säga. Mm. Så då bestämmer de sig för att vara för, och sen så när man väl är för så går man in helhjärtat och förnekar att det någonsin fanns något problem, fast man själv skrivit om problemen tidigare. Men just inom journalistbranschen finns en hel del journalister som gått ut och sagt att de inte håller med om de här organisationernas intressen. Men Journalistförbundet är alltså ett insamlingssällskap. De tjänar direkt pengar på upphovsrätt, så att de har ett ekonomiskt incitament att tycka som de tycker. Ja. Men vi har ju försökt påverka. Om du inte vill skriva till tyska ministrar så kan du även ordna demonstrationer. Funkar bra. Det lyckades vi göra. Mm. Och vi hade ju demonstration så sent som idag. Så ett av skälen till att vi kanske inte är 100% förberedda är ju... Vadå, jag hade ju en lista. Du hade en lista. Väldigt förberedd. Ska vi se, undrar om det kommer ljud på när jag sätter igång den här. Det gör det inte. Om jag petar där, nej, ingenting ljud. Märkligt. Om jag klickar runt här. Tjoff. Sluta kasta. Nu kommer det på min. Det funkar inte så bra. Nu! Nu funkar det. Kan jag störa mig på det?
skit om en skit är på Pirate Bay. Alla som inte tankar det. Alla som inte tankar det. Alla som inte tankar det. Du byter med skit på Pirate. Och där tog det slut. Kanske för att tekniken... Ja, tekniken dog väl. Det är någonting när man lägger upp saker via Instagram på Facebook så hugger den liksom en minut, verkar det som. Eller finns säkert någon inställning som jag inte fixat rätt med. Men, vi ordnade demonstration idag igen. Hyfsad uppslutning. Fler talare än tidigare. Alldeles uppenbart att den här frågan blivit mer politiserad i Sverige. Så ordna en demo i Tyskland imorgon. Kanske funkar. Om du har tid över, och ner, dra ner ett par tusen människor och någon demonstration i Tyskland, så kanske socialdemokratin där lyssnar. Kanske. Eller hitta på något annat smart. Ja, nej, du är alltså... kanske smartare än oss, menar jag. Ni kanske kommer på andra idéer, det är så jag menar. Ja. Man måste inte bara följa andras exempel, man kan hitta på. Nej. Internet är ju en skål. Vad heter det? Jag tänkte så här, vad heter det? Man brukar säga blank duk. Växtbänk. Ja, något sånt. För grogrund för innovation och nya idéer och så. Så att man kan säkert göra andra saker också. Vi vet bara inte vilka ännu. Nej. Vi får se om det händer något imorgon. Men om ni har någonting, se till att det sker nu, för det är på måndag klockan 10 som omröstningen sker i ministerrådet. Och sen så är det för sent. Och pinga oss om ni gör någonting så kan vi dela vidare, såklart. Definitivt. Okej, ska vi lämna den punkten helt? Ja. Tills förmodligen på lördag då vi kommer prata om den igen. Ja, när vi har kanske ett slutgiltigt beslut. Kanske inte. Förhoppningsvis inte. Förhoppningsvis inte. Ja, och vi har ju då, om vi ska gå in på huvudpunkten som vi har döpt avsnittet till, nätjättarna. Vi har ju hela motståndet mot upphovsrättsdirektivet har ju som sagt blivit kallade att vi skulle vara köpta av nätjättarna. Men faktum är att vi inte fått en spänn. Where's my money? Ja. Dels så är vi ju de flesta frågor kanske på motsatt sida, eller många frågor på motsatt sida mot nätjättarna, eller att vi har ganska mycket kritik mot hur centralisering och vissa företags missbruk av personuppgifter, bland annat. Och hur de också kanske förtränger bort andra aktörer från marknaden på grund av att de har så stor makt med baserat på all den makt som datan ger och pengar såklart. Det finns ju en tendens på nätet att centralisera kring vissa få tjänster för att det är så smidigt att ha allting på ett och samma ställe. Så att vi har ju fått vissa plattformar, Google för sök, YouTube för filmer, Facebook för socialt, ja, prata med din farmor. Amazon för leveranser även om det inte kommit till alla länder och Europa ännu i någon stor utsträckning. Så att det finns ju en tendens till att en plattform tar över. Booking.com för att boka hotell. Nu sitter vi och gör reklam för alla de här jättarna. Ni känner till dem redan. Ja. Men de här, Google gör ju mer än sök idag. Ja, Google gör det mesta idag. Ja, och det är lite det som är ett av problemen, skulle jag säga. Om man ska, ett av problemen är det här att de stora jättarna, de har möjlighet, de har pengar att köpa upp sina konkurrenter. Mm. Om vi kollar på Facebook till exempel, de har köpt upp Instagram, de har köpt upp WhatsApp, de har säkert köpt upp massa mindre företag också. Och det innebär att de som är nästan tillräckligt stora för att konkurrera med Facebook på något sätt, de blir då istället. Alltså det finns ju en exit strategy för IT-företag att bli uppköpta. Och det får man ju vara medveten om. Ja, men om man kollar på andra branscher så är det ju ofta så att vad ska vi ta som exempel? I USA till exempel inom telekomindustrin så har det ju varit så att man i historien har förhindrat uppköp eller brutit upp företag för att det har varit för starka monopol. Att det är en aktör som har för mycket makt och då funkar inte den fria marknaden. Då funkar inte konkurrens utan det blir att
ett företag har ja, har all makt helt enkelt att bestämma förutsättningarna på den marknaden. Är vi inte lite där idag med internet och de här plattformarna? Idag? Jag kommer att tänka på, jag hittade en text jag skrev. Det där är inte en text jag skrev. Det var en snygg bild. Vad är det där? Det där är inte mitt skrivbord. Det där är Chromecast. Det där är Chromecast, inte lite. Vi får krossa den här. Ja. Så, jag hade på något sätt kopplat ner mig själv. Jo, nej, det här är ett blogginlägg från 5 december 2009. Jag blev väldigt arg på Google, så jag skrev ett inlägg som heter Dagen Google blev onda. För det de gjort var att de köpte upp Etherpad, som var, alltså det är ett verktyg för att samarbeta kring texter. I piratpartiet så har vi haft det som en pirate pad sedan dess. Men det var alltså ett jättebra verktyg på den tiden. Nu är det lite föråldrat och det tar bisarra mängder dator som de hostade. Det blir alltid upprörda av att man vill ha en Etherpad. Men de köpte hela företaget och så lade de ner tjänsten. För att de inte ville ha konkurrenter till Google Docs, eller? Nej, för att de inte ville ha konkurrenter till Google Wave. Wave? Ja. Google Wave var hypen som skulle lösa allt. Alltså, det var lösningen på hela världens problem. Allting skulle bli så mycket bättre med Google Wave. Det var ett sätt att samarbeta kring diskussion och text, allt i ett. Tänk dig en chatttråd där du sen kan gå in och starta undertrådar på var enskild kommentar uppåt och klistra in länkar och allting. Helt oöverblickbart och helt värdelöst. Mm-hmm. Men det var en hype, och precis som Google på den tiden gjorde så lanserade de så att man fick så här invite only till Google Wave, och så kunde man bjuda in nya vänner och så skulle den växa så här dynamiskt. Mm. Världens flopp. Alltså Google har haft många floppar, det får man ju liksom ge dem. De testar nya grejer hela tiden. Mm. Men när de... behöver inte ha den där bakgrunden längre. När de skulle lansera Google Wave så köpte de upp då bland annat Etherpad, eller företaget som hade utvecklat Etherpad. Mm. Dels för att ta bort konkurrensen, men också för att Etherpad var ju det. Det var ju liksom ett textdokument som man kunde samarbeta i samtidigt. Och det var liksom innan Google Docs. Det här var nytt på den tiden, att man kunde skriva många i samma, på samma liksom dokument. Mm. Så de köpte det, så lade de ner tjänsten. Och sen floppade det och sen fanns inget kvar. Jo, men tjänsten fanns kvar. För det vi gjorde då, alltså, och det är inte bara jag, det var liksom många människor blev upprörda för att det var ett riktigt bra verktyg. På den tiden ska ju då tilläggas, innan Google Docs, Open Office, eller vad heter det, Open Docs och alla varianter på verktyg som nu finns som man kan skriva samma textdokument. Vi klagade högt och attackerade. Och på den tiden så hade ju Google fortfarande sin Don't Be Evil slogan. Alltså. Det är ingen som kommer ihåg den, men Googles grej var ju Don't Be Evil. Det skulle ligga till grund för allting kring hur de agerade på nätet. Mm. Den försvann i det tysta när de började samarbeta med Kina för att få komma in på den kinesiska marknaden. Men, I alla fall ärligt att de inte hade kvar den. De kunde inte stå för den, kände alltså, de. Ja, precis. Det var liksom för många som hånade dem för den sloganen, så de var tvungna att fasa ut den. Men vi kritiserade dem ganska mycket, och så de gav bort Etherpad-koden som open source. Och det är därför vi då har Lightpad och Piratepad och Lolpad, och liksom det kom 1000 varianter. Problemet var att vidareutvecklades ju inte, så att den förbättrades inte, utan det kom en Etherpad Lite sen som var lite bättre för att den var tunnare i kod. Men överlag så utvecklingen dog när de köpte upp det, men de gav i alla fall bort det som open source efter massiv kritik för att de hade tagit bort en tjänst som var väldigt populär. Mm. Men det var då. Sen dess har de blivit större och köpt upp ganska många fler företag, och jag vet inte hur lätt det är att trycka på dem nu för att få dem att göra någonting. Nej, men det är i alla fall folk i, nu är ju USA ett vad säger USA? Google är ju ett amerikanskt företag, och många av de här nätjättarna är amerikanska företag. Så om vi vill att de ska drabbas av någon slags konkurrenslagstiftning, så är vi helt beroende av att det sker i USA. Att det är amerikanska politiker som hanterar det. Och det finns förslag på det från vissa. Om vi vill bryta upp dem så är vi beroende av att amerikansk konkurrens lagstiftning löser det. Men vi kan drabba dem med europeisk konkurrenslagstiftning också. Det har man sett. Kommissionen slänger ju böter på de här lite titt som tätt. Gör det någon skillnad? Ja, men ja, det gör det. Om man tittar på, Google har ju drabbats ett antal gånger. Det är till exempel hur de premierar sina egna tjänster i sök. Så att om man sökte på
på någonting så var det deras egna tjänster på det området som alltid hamnade över oss i så här premiering. Och de har ändrat hur det görs. Så de premierar inte sig själva på samma sätt längre. Så det gör det. Det tar lite tid för att de överklagar alla beslut om att de ska böta såklart. Och så drar den processen i det oändliga. Under tiden så har de ju då redan hunnit utveckla en annan variant för att gynnas utan att de upp då gör på det sättet som de fick kritik för tidigare. Så att det är väl de små stegens förbättring. Men konkurrenslagstiftning överlag är ju ett bra verktyg, men det är ett reaktivt verktyg. Så att först måste ju något företag klaga på att de missgynnas av Google, och sen så tillsätter kommissionen en utredning, och sen så slänger de böter på Google, och sen överklagar Google, och sen så får de böta i alla fall. Mm. Och så det tar ju liksom en stund där. Och det är bara liksom i de specifika fallen där de utreder. De har utrett Apple också för Apple Store någonting, tror jag. Så att kommissionen gör ett bra jobb på konkurrensområdet, skulle jag säga, när det gäller IT-företagen. Men det är bara att putsa liksom på de värsta avarterna. Mm. Det grundläggande problemet är den totala dominansen som de här plattformarna har. Den kan vi inte lösa i Europa, utan där får man ju hoppas på att USA börjar titta på om de liksom ska tvångsbryta upp företagen. En annan sak som ju vi har med, vet jag, i våra politiska program är ju det här med att för makten kommer ju någonstans ifrån datan. All den här data som de samlar med alla cookies och allting. Och ett sätt att ge andra företag lite mer level playing field är ju att datan snarare än att den tillhör Facebook i princip tillhör dig, att du kan ta den med dig. Mm. Det som man kallar för data portability eller dataportabilitet. Men jag har inte så bra koll på hur det skulle kunna implementeras. Har du någon, liksom, någon mer... Så, vi har ju fått rätt till dataportabilitet i viss mån via GDPR, dataskyddsförordningen. Så du kan ju plocka ut din data från vilken tjänst som helst idag. Mm. Du har i alla fall rätt. Du har rätt till den, precis. Ja. Och sen kan du väl få den hemleverad på en massa papper, antar jag. Men idén är ju att du då ska kunna ge den till något annat, så att du ska få dataportabilitet. Men i praktiken så tror jag att så långt vi kommit nu så kan du i alla fall begära ut din data och få den från de stora. Mm. Men sen så är det ju inte att det finns ju inget standardiserat system för hur du, någon annan tjänst ska kunna ta emot dem. Nej. Ännu. Men förhoppningsvis kommer det. GDPR var ju ett steg just för att skapa dataportabilitet. Men sen måste det finnas en marknad av företag som implementerar också, förhoppningsvis API, så att det går lätt att flytta data från ett till ett annat. Mm. Och där tror jag att vad man skulle kunna göra är att utveckla standarder, så att ha öppna standarder för hur data ska kunna flyttas från en social plattform till en annan, till exempel. Jag börjar anteckna lite. Så att du kommer ihåg när vi sitter och diskuterar hur vi ska förändra världen nästa gång. Ja, när jag börjar för min egen kolla upp lite mer. Okej. Okay. Utveckla standarder för hur man ska kunna flytta data mellan tjänster. Ja, precis. Mm. Så, för finns det en antagen standard så kan man ju trycka på jättarna att de ska använda den. Mm. Och inte då liksom lämna ut data hur som helst så att det blir i en jättebörda fil som du inte kan kolla på. En annan sak jag läste om att bland annat i Barcelona så finns det ju en hon är väl chief information officer eller någonting i Barcelona, Francesca Bria, som har jobbat väldigt mycket med att data som genereras i staden ska liksom tillhöra alla, de ska kunna säga och kunna användas för allas bästa, eller du ska äga dem som de har till exempel tvingat. De har lyckats få in i avtalet med någon operatör att all data som de samlar in måste delges anonymiseras och hamnar på en plattform som så att den datan kan användas av andra. Okay. Både privatpersoner eller företag eller staden när de utvecklar nya tjänster och så. Och det är ju någonting man också kan jobba med nu. Ja, jag vet inte vad det finns för andra exempel på hur man skulle kunna...
Jag vill bara kolla upp, för att sist jag pratade med henne så tror jag att hon bodde i London. Men det var ett bra tag sedan jag träffade henne. Ja, jag tror hon har jobbat i typ 2 år minst i Barcelona. Som mm-hmm. Previously Nesta UK, leading Descent Project and DS. Det är lite olika EU-finansierade projekt här. Mm. Descent har jag varit i kontakt med. Vi följer varandra på Twitter. Och hennes projekt följer mig också. Och jag följer det. Mm. Just det, men när jag var 17 var jag i kontakt med det. Men de har gjort jättemycket bra i Barcelona. Mm. Jag kan rekommendera er att gå in och läsa om det. Just att vara en... vi fokuserar mycket på... mycket där att vara en smart stad, smart city. Mm. Men gör det på medborgarnas... för medborgarnas bästa. Och just jobba mycket med att använda data, ofta anonymisera data då, göra den tillgänglig för olika aktörer inom staden som kan då förbättra tjänster för människor i staden. Men samtidigt ett stort fokus på det här med privacy som i det här fallet, dataportabilitet, att olika aktörer som har då kontrakt med staden bara får de kontrakten om de går med på vissa villkor kring öppenhet kring data till exempel. När det är utmärkt att man kan använda sin offentliga upphandling i princip för att påverka aktörerna. Ja, då, jag läste att de har förändrat processen. För ofta det här med offentlig upphandling är ju superbyråkratisk, lång, komplicerad process och blir inte alltid särskilt bra i slutändan ändå. Så de har tagit bort den processen i princip och istället satt etiska krav kring för alla tjänsteleverantörer till staden. Så ja. Vi får... kolla med hur Barcelona funkar. Mm. Det är första gången jag liksom har läst om offentlig upphandling och det känns intressant. Va? Hur kan inte offentlig upphandling låta spännande? Ja. Men generellt sett, offentlig upphandling är ju ett problemområde i alla länder, bland annat i Sverige, just för att det sköts så dåligt. Och hur man sätter... Så vilken kravspec man ger avgör vilket resultat man får, i slutändan och vilka som faktiskt kan uppfylla dem. Mm. Vi har kämpat i Europaparlamentet för att när de upphandlar då IT-systemen där så ger de alltid en spec som bara Microsoft kan uppfylla. Så vi sitter alltid i ett Microsoft-system och det finns liksom ingen konkurrens dit, för att de vill ha så många olika funktioner och så pass mycket support från en och samma leverantör att det finns bara Microsoft som levererar allt man ber om. Men de vill ju ha en lösning för allt. Men kanske där att man också skulle egentligen kräva just det här med att olika system kan samarbeta istället. Mm. Att om man köper in ett system, att man ställer krav på den i processen. Att, även om att den inte behöver täcka allt, men att den ska kunna samarbeta med andra typer av system. Där handlar det väl också om standarder? Öppna standarder, precis. Ja. Och de som har ganska bra koll på det heter Open Forum Europe, om jag inte minns fel. Det är en intresseorganisation för... de jobbar ganska mycket med öppna standarder. Och just, så det är en intresseorganisation, eller en branschorganisation kan man nog kalla dem. Site not found, det var ju uselt. Okej, Open Forum Europe i alla fall. Inte .org uppenbarligen, för det funkar inte. Precis. för 5 dagar sedan. Det är nog bara att jag säger det ner av någon anledning. För 5 dagar sedan. För att det är så många som tittar här och alla bara gick direkt in och sökte. Ja. Så det kraschade. Så många tittar här. Precis. Det måste vara så. Jag kan inte se någon annan förklaring. Men då först ska man så gå till Wikipedia. Precis. Open Forum Europe is a European open source software and open standard not-for-profit organization advocating for interoperability in technology. Det är ingen som hör vad du säger. Jag hör inte vad du säger, men förlåt. Open Forum... om ni tittar på det här och tycker att jag pratar för snabbt, så finns det alltid någon sån här funktion för att man drar ner hastigheten. Mm. Open Forum Europe, inom parentes, OFE, is a European open source software and open standard not-for-profit organization advocating for interoperability in technology. Its key objective is to contribute to achieve an open and competitive digital ecosystem in Europe. Så de lobbar för det här. Jag har sprungit på dem i Bryssel, för de sitter alltså i Bryssel och lobbar för interoperabilitet och öppenhet och öppna standarder. Väldigt trevliga människor. Mm. Ville bara nämna dem i förbifarten.
Och det gick ju inte så bra till deras hemsida. Men ja, öppna standarder, öppna format skapar interoperabilitet, vilket ju minskar inlåsningseffekten. Men det spelar ingen roll om alla fortfarande hänger på samma plattformar. Så at the end of the day så behöver vi ju alternativ som kan konkurrera med dem. Men det vi behöver är så pass öppna alternativ att istället för att utveckla en plattform som kan ersätta Facebook helt, så driver du på en utveckling där Facebook tvingas öppna upp så att man kan helt enkelt plocka data från Facebook till andra plattformar som gör vissa tjänster. Och sen så att få det seamless. Vad heter det på svenska? Seamless. Sömlös. Ja, men då låter man inte kan sova. Nej, men inget M. Inget M. Sömlös. Mm, precis. Mm. Seamless. Så att datan kan användas där man vill använda den. Mm. Men vi är inte där. Det är långt kvar. Långt kvar. Så här. Hade de stora plattformarna verkligen lobbat mot upphovsrättsdirektivet så som alla hävdat de gjort, så hade vi nog inte varit så här nära att få det genomröstat. För de har ganska stora lobbymuskler när de verkligen vill. Mm. Så att bryta upp dem eller att öppna upp dem, det kommer vara en lång och tung process. Mm. Men jag tror det måste göras. Jag tror att vill vi ha kvar det öppna fria nätet så måste vi få bukt med jättarna. Mm. För de som vill göra nätet i kabel-tv, för dem är det ganska enkelt att ha ett fåtal aktörer att agera mot. Men vill vi ha ett dynamiskt och fritt nät så måste vi bryta upp och öppna upp det. Mm. Ja. Har vi fått några frågor kring det? Har vi tappat alla våra tittare? Vi svarar på alla frågor innan de hinner dyka upp. Ja. Jag har en... Ska vi ta en paus med en rolig film? Okej. Okay. Då behöver du skicka den till mig, va? För du kan inte... Ja, det kan jag göra. Det här är, jag nämnde det för dig förut, det här är tjeckiska piratpartiet, en av deras val. Ni kommer inte fatta någonting, för att det här är på tjeckiska, men den är väldigt mysig ändå. Var ska jag skicka? Du kan skicka den via Twitter, kanske? Via Twitter? Eller via något annat. Val för socialt medium. Yes. Jag kommer alltså alldeles strax få den till min dator. Och det här är alltså, min dator är den enda som påverkar den här skärmen. Den är lite... Den skärmen! Det är bara jag som kan sätta saker där. Det är perfekt, jag har börjat lära mig. Och vem jag är alltså... Oh, där rullade den igen. Mattias Björnman, det där är min Twitter. Alltså, det är fantastiskt. Men jag då? Där är du. Jag kan inte bort mig. Och där är mitt Twitter-handle som jag just skickade. Ja, och då måste jag hitta mitt Twitter som är här. Och sen så har jag fått... var har jag fått en message? Mm. Där, tjoff, och så plockar vi fram den. Jag ska bara öppna upp den här. Det gick inte alls bra. Jag hoppas att det är rätt film nu, men jag tror det. Och jag klickar ju... Vänta lite. Vilken av alla spelar du? Alltså den spelar nog alla, tror jag. jag behöver fokus med det här. Det här är ett... Så. Här. Och så kan jag ta den. För att ni kan inte se den när jag bara kör den där. Utan jag måste då flytta över den till rätt fönster. Få igång den här. Och så. Och sen så ska vi då kasta det här på något magiskt sätt. Kasta, för den verkar inte vara igång. Så. Nu. Så nu kan jag då få in den där, titta. Så nu får ni vara med. Bestresně zašantročili, bez úplatní převedli, pak se ještě rozčílili, že je lidi podvedli. Rájízdy se otvírají, ven vychází gorila, aby pravdu upravila a tu tvoji zabila. My nejsme saně, my nejsme saně, my nejsme saně, tak puste nás na ně. Všichni kradou povídal, opakoval 4 roky, jenom k tomu nedodal, že mezi ně patří taky. My se za vás bojeme, my neustupujeme, nedopadne žádný hlas, my se bojeme za vás. Aha.
Så undrar ni varför Tjeckiska piratpartiet är det största oppositionspartiet, så är det för att de har en buss och dragspel. Ja. Så jag vet inte om ni såg där i början, men på den här bussen så har de alltså... Vänta lite. Kan man säga? Ja, vi kan få upp den så här. Så nu kan du prata om bussen medan det händer. Precis, där har de målat ett gäng olika tjeckiska politiker som är anklagade, eller som är anklagade för korruption. På olika sätt. Och då bilderna anpassade utifrån vad de är anklagade för grejer. Ja, och de gick i princip, de körde runt med den här bussen och de har i princip skrivit att om vi får makten så ska vi sätta dem här i, ställa dem inför rätta. Så det var en av deras starka budskap i valet. Det här är fantastiskt. Vi kan ju bara titta på den här om och om igen. Den är supermysig. Och det är han som spelar dragspel här, är alltså partiledare. Ja. Och nu ska jag säga om jag lyckades... Det är ganska svårt att pricka in tidsmässigt medan man gör det här. Det gick helt enkelt. Där. Till, nu ska vi se här, vad det blir ert höger. Så ser ni Markéta Grigorova som är tvåa på deras EU-lista. Och internationell koordinator. Det roliga med att titta på den här, jag känner ju hälften av de här människorna upptäckte jag. Eller en tredjedel ungefär har jag träffat. Jag hade ingen aning om deras musikaliska talang. Nej, det är ju fantastiskt. Eller hur? Jag vet inte hur vi ska... Jag känner att jag vill att vi ska göra något liknande. Men jag har inga dragspel. Jag tror inte Magnus har några dragspel. Ja, men Magnus måste kunna spela dragspel. Ja, eller någon annan. Kanske blockflyt. Inte lika kraftfullt. Nej, fan med dragspel, man kan sjunga samtidigt. Trummor. Man kan sitta och trumstolen. Ja. Okej, jag tror att... Vi får hitta på något helt enkelt. Vi har ju några veckor kvar till. Har du en idé om hur vi ska kunna göra ett musikaliskt framträdande som skakar om lika kraftfullt, så skicka det till oss. Eller kom in i vår Discord där man kan prata direkt med oss om det. Det är väl lösningen. Vi behöver inte komma på det själva. Vi har ju vår publik. Ja. Våra medkreatörer. Jag har ju faktiskt en fiol hemma. Jag spelade fiol i 3 år när jag var 8-10 ungefär. Jag spelade valthorn i 1 år. Wow. Vad är ett valthorn? Det är liksom ett stort horn. Eller vad ska man säga? Det är ett instrument. Ja, det är kanske inte så viktigt just nu. Inte så viktigt, du frågade. Det är ett sånt där snurrat. Stort och snurrat. Ska vi säga, den är fortfarande på den andra. Om vi kastar den här. Tjoff, kommer den upp då? Vi har en fråga. Vi har en fråga som säger, hur gick dagens demonstration? Hur gick dagens demonstration? Det gick bra. Fler talare än tidigare, som sagt. Ska vi säga, nu kan vi bort den där. Vilka representerade de? Det var... Vi hade Centerns ungdomsförbund, Kristdemokraternas ungdomsförbund, vi hade Partiet Vändpunkt, vi hade Kristdemokraterna. Sen var det en kulturskapare, tänkte jag. Vi vet inte exakt vad han var. DJ, och DJ. Vi hade Amelia Andersdotter. Var den tidigare Europaparlamentariker som var där som expert inom de här frågorna. Precis. Och så hade vi ju mig. Och Jon Karlund. Och Jon Karlund, väldigt bra öppningstal. Där ser jag mig själv igen. Så att, det gick bra. Kallt som bara den. Jag sa att ska man demonstrera så kanske man ska göra det i typ... juli. Tänker jag. Tyvärr så kan vi inte... Ja, det hade ju för sig varit bra om vi hade varit... I juli hade varit jättebra tid att demonstrera, för då hade vi faktiskt haft lite mer tid på oss. Men då var det inte så många som hade fått upp ögonen än för det här. Då var vi lite mer ensamma. Du menar förra året? Ja. Ja, precis. Jo, så var det. Men... bättre sent än aldrig. Nu har vi samlat en stor opposition i Sverige mot det. Och det är faktiskt ganska viktigt för att... nu sitter jag och jagar efter någonting här samtidigt. Jo, så här är det. Vi kommer ju behöva implementera det här om det röstas igenom i rådet, vilket vi hoppas att det inte gör. Om det röstas igenom så kommer vi ju behöva implementera det här i Sverige. Och då är det jätteviktigt att vi har... politiker i Sverige som jobbar på att göra den här implementeringen så bra som möjligt för medborgarna. Precis.
Men när vi är nu igång med... Ska vi se om vi gör så där. Så kanske kommer det här igång. Nej, det funkar inte alls. Att kasta... Inte där fanns en casting-knapp. Så. Och så. Jag hade inte med mitt stativ. Vi kunde inte filma lika mycket som förra gången vid museet i Stockholm. Men jag tog telefonen och filmade Morgan. Och en av mina favoritlåtar från jättelänge sedan. Hade du inte upp till det? Eller när du kom mitt under? Jag kom under hans första framträdande. Var det det här? Ja, vi hade ju fått ett vårmöte idag. Precis. Det var snabbt och smidigt. För det var inga motioner från medlemmarna i år. Vi hade, det är ju full fart med valet. Så kanske inte läge att... Det var, folk har lagt sin energi på upphovsrättsreformen, på demonstrationerna och på valet istället. Och klassiska en minut Instagram-kapar scen. Borde lägga upp hela filmen också. Tjoff. Där vet jag inte var det kommer. Så, bort igen. Vad var det här för någonting? Det måste vara så här nästa grej som spelades upp. Ingen aning. Vi tar reda på det till nästa avsnitt. Vad råkade vi visa i bakgrunden? Ja, vi har engelskspråkiga lyssnare som tycker det är tråkigt att vi pratar svenska. Vi kanske får göra specialavsnitt på engelska eller någonting. Ja. Eller be någon texta i efterhand så kan man i alla fall kolla i efterhand på engelska. Eller realtidstranskribering som de har på alla internationella konferenser. Jag tror att Otto som sitter bakom skärmen här säger att han precis vill ta på sig det ansvaret. Mm. Det blir nog ganska roligt med realtidstranskribering för det blir alltid fel. Så att det kanske vi inte ska göra. Nej. Men är vi nöjda för dagen? Har vi någonting mer att diskutera? Har vi fått in några fler frågor? Nej, har vi inte. Vi tittar på Otto. Nej, då tror jag att vi är klara med dagens sändning. Nästa vecka kommer vi tillbaks. Men nästa vecka är också påsk har jag fått veta. Och det innebär att du är ute på landet. Ja, troligtvis. Och jag är i Göteborg. Mm. Vilket, ja... Jag ska åka till Göteborg och spela spel, för det gör jag på påsken. Det är det bästa sättet att undvika familjen. Gothcon, så har jag gjort reklam för det. Spelkommen till Göteborg som funnits i typ 42 år. Så länge, längre än mig. Och det innebär att vi kommer försöka lösa sändningen därifrån på något sätt. Så i bästa fall, om magin funkar, så kommer det liksom se ut så här bakom oss att ni inte märker att vi är på något nytt, eller att jag är på något nytt ställe. Och sen får vi se hur vi... koppla upp oss om du missar en vecka. Jag kan ju antingen missa eller så försöker jag ringa in via Skype eller så kanske jag skickar en liten hälsning som du får spela upp. Så nästa vecka sänder vi från Göteborg och har du idéer om vad vi ska ta med i det programmet så har du alla vägar att antingen kontakta mig till exempel via Twitter, titta där på mitt Twitter, eller kontakta Katarina. Mm. Så det är fantastiskt. Borde ha fler sådana knappar. Jag tänker att... jag älskar de där rullande. Mm-hmm. Rullande piratpet. Ja, jag kommer på bägge. Så, kontakta oss med dina idéer för vad vi ska prata om nästa vecka. Vi ses då. Ja, hej då!